dig rakt in, inte intensitet, bara backa tillbaka. Två gånger. Vi gör en likadan eller två likadana, men nu vänder vi om och drar iväg en 60-70-75. Fram, backa, vänd om. Går vi tillbaka. Alla bara.
Jag kan den nog bara boka in den så den som fick åka. Keep! Tighter, tighter!